När jag kom hit till Sverige och såg den här med rättighet och det här med jämlikhet. Och jag tänkte, oh my god, de tänker så exakt som jag vill ha. Men jag kunde inte hur jag beskriva den här. Men jag sa, åh, den här som jag vill ha. Vi invandrar med den här med ordet demokrati och det här med rättighet. Men vi inte känner den. Men när jag kom till Sverige, jag började känna den. Att det finns. Det är inte bara ord. Man känner i samhället. Alla kvinnor, de jobbar. Kvinnor, de sitter i kassor. Kvinnor jobbar som läkare, ingenjör. Kvinnor kör bilen, lastbil. Jag blev lite som, oh my god, det är som jag vill ha. Ja. Jag hade med en lärare som hon sa att, Lul, jag tänkte att du är jättesnäll och du tycker att hjälp andra. För tycker du att du kan jobba som språkstöd? Och det här tiden jag sa, oh my god, jobb. Oh, det är som jag tänkte alltid. Och det här tiden jag sa, ja, exakt. Jag vill att jobba med det här jobbet. Och sen jag började jobba med den här med språkstöd. Jag tänkte att efter jag jobbade med här den här jobbet 3 år. Jag började tänka att jag ska göra någonting annat. Jag knackade dörren med min chef. Och jag hämtade min CV. Och jag sa, jag vill säga till er att jag vill jobba här hos er om det är okej. Sprita den här informationen som rättighet och skyldighet. Och det här som faktainformation. Och visa som kvinnor att här i Sverige vi bor att männen och kvinnan lika samma. Och sen nästa dag han ringde mig och sa, Lul, du kan börja jobba med oss. Ja. Och det har blivit, oh my god, min dröm han kommer tro. Ja. Nu jobbar jag som kommunikatör och jag jobbar också med här i Hallstahammar kommun som språkresurs. Ibland jag sitter med nyanlända kvinnor och nyanlända som från arabiska eller från Somalia eller från Tigrinia. Jag sitter med dem och jag förklarar till dem att nu ni kan göra som ni vill. Men inte betyder att nu jag ska börja skilja sig med min man. Det är inte så. Men det betyder att ni kan tänka som ni vill. Ni kan bli som ingenjör. Eller ni kan jobba som i affären. Ni kan köra lastbil om ni vill. Det här som era drömmar som ni vill. Ni kan göra här i Sverige. Ni kan göra den också. Som jag gör. Knäcka bara dörren. Allt ska bli lätt. Bara knäcka. Prova den. Och det är okej om, för alltid jag säger det kommer vann. Om det inte kommer som du tänker. Nästa gång, då tar det här som experience man kan säga. Nästa gång tänka på, okej, nu har jag förstått vad jag gjort. Nästa gång jag kan prova, knacka på andra dörren. Knacka på tredje dörren. Det är som jag tänker, ja. För att om ni vill göra någonting, ni måste kämpa och komma över. Ja, och det kommer som ni vill. Och jag alltid säger tack till mina föräldrar att nu jag sitter här. Ja. För att när vi ser mamma, hon gör så att hon jobbar och pappa han är okej. Okej. Och när jag haft en situation, jag vill att berätta den här som nu jag kommit ihåg. Att det finns en man har kommit till min pappa. Och han sa så här att, hur du accepterar din fru, hon jobbar. För att du jobbar som ingenjör. Och du får bra lön. För varför din kvinna, din fru, hon måste jobba. Och min pappa, han blev lite chockad. Oh my god. Han sa, jag vet, för att han sa, som mitt land som jag växte upp. Alla kvinnor de jobbar. Och han sa, jag studerat i Italien och jag studerat i Ryssland. Alla kvinnor de jobbar. Men varför jag ska säga nej till min kvinna? Och det här med demokrati. Vi började med våra hem. Som jag alltid säger så här, du kommer från hem först. Om du vill bygga landet, du måste börja från början. För att som du vill att bygga hem, du kan inte börja från tacken. Du måste börja från golvet. Det är lära språket. Allt ska bli okej. Och försöka våga. Du behövs inte blyga. Försöka fråga. Och knacka dörren. Det här är mitt tips. Ja.